Hej, jag heter Leif Pagrotsky. Se till att använda din röst den 19 september. Se till att det är du som bestämmer vem som ska bestämma över dig. Låt inte andra bestämma det. På borås.se/din egen röst kan du läsa allt du behöver veta om hur man gör för att rösta.